Hej, Linus Bankler från Motorrad. Här ser ni min senaste utmaning inför Gotland Grand National. En helt ny Yamaha VR 450. Helt ny bekantskap som vi precis har kört kanske 10 minuter med. Så det börjar kännas lite halvvant i alla fall. Håll koll i kommande nummer av Motorrad så kommer ni få se den kompletta race-rapporten från hela Enduro-klassiken som jag kör i år. Stay tuned!